Ja, det gick. Wow! Vart tog du vägen? Gör du där borta? Alla mina dörrar öppnas också. Ja, nu sitter jag fast. Jag kan prova att köra lite fram och tillbaka här. Wow! Nu bara står du där. Vem behöver realism? Åh! Ja! Jag hoppar ut. Ja, jag märkte det. Och den är i. Fast du dog, men nej, den är i alla fall. Nu ska jag bara komma ut härifrån. Oj, wow, okej, okay, den... Jonas, du är redan utanför. Nej. Jo. Lastbilen sticker ut. Vänta, jag ser ingenting igen. Var är du, den? Ser du mig? Vänta, un momento, por favor. Nu ska vi se, där står du. Okej, okay, nej, nu försvann du igen. Jag hoppar ut. Så, nu ska vi se. Vänta, vad? Okej, nu kommer den på rätt plats då. Vadå, är lastbilen här nu? Det var där ute fram. Oh! Okej. Okay. Va? Vad snackar du om? Hoppar in igen. Vad är det som händer? Vad är det? Vad är det som händer? Lastbilen bara flyger lite fram. Eller ja, den flög lite. Liksom du sätter i den, nu är bilen under och nu åker du bakåt. Vad? Nu åker du skakar omkring nu. Jag hoppas att du filmar det här för jag vill se det sen. Jag kan inte drifta åt sidan. Den åker ingenstans. Ja, men prova. Oj, wow! Nej, bilen kom ut. Wow, vad det håller på. Oj, nu är det fantomkraft här. Ja, nu är bilen på sidan. Okej, okay, prova att rädda den här. Alltså jag klättrade upp på den förra gången och sen dog jag. Ska jag försöka igen? Un momento så jag fixar kameran bara. Oj, jag är på den nu. Okej, okay, prova gå ja, den verkar... Nu står du i lastbilen för mig. Ja, jag glider mot lastbilen när jag står. Men står du bredvid lastbilen nu? Ja. Okej, okay, för mig står du, ser det ut som du står i flaket. Ja, men titta här. Var är jag nu? Wow, okej, okay, nu är du på marken. Och ja, nu är du på lastbilen. Ja, det är det. Teleportör. Oj! Du blir knockad av någonting som inte ens är där. Jag hör hur du slår på den, jag ser hur du välter, men... Aj! Oh. Oh, nej, du mosar mig! Jag är mosad! Okej, okay, inte det längre. Åh, det är åt rätt håll nu. Kan du köra in den? Ja, vänta, du ramlade. Ja, oh, oh, perfekt! Ska jag hoppa ut? Ja, hoppa ur. Ja, tack, jag hoppar ut åt rätt håll också. Åh, oh, nej! Åh, nej! Den ligger lite på halv här. Den är inte riktigt vält upp.